Det som händer nu är väldigt hemskt. Hagforsen behandlar oss gamla bedrövligt. Det finns inte ord för vad de håller på med. Och det är inte bara vi som bor här som tycker så. Många Hagforsbor funderar på vad de håller på med. Så vi hoppas att det kan ordna sig det här för oss. Vi bor så många gamla här så det kan inte göra så mot oss. Ja, jag kan inte säga något med det. Jag är så arg, så usch. Hur länge har du bott i det här huset? I 55 år har jag bott i samma lägenhet. Då är det många födelsedagar som har firats. Ja, och fem barn har jag. Fem? Här kommer en son här. Här kommer sonen. Tjena. Mm. Ja, det här låter ju för jävligt, rent ut sagt. Mm. Och det här accepterar vi inte. Bra. Och vi ska se till att det blir någonting gjort. Mm. Med Stefan och Miljöpartiet och alltihopa. Mm, det är bra. Thank you.